Nu stränger vi hög. Och för en uppmärksamme som har varit med mig på film förut, så ja, det där är inte samma strängare. Nej, den där är en... Jag kan dra lite. Det där är en lånemaskin från en annan lantbrukare. Var snäll och hjälpte till. Hade tänkt filma igår. Jag körde faktiskt med våran. Men det var en sån här dag. Allting skiter sig. Jag ska inte gå in på vad. Exakt allt. Men det var elfel. Det var strulande bilar. Lite lackskador här och där. Punktering. Rörstift som åkte ur. Tappade hela axeln. Hela boggisättet på strängläggen. Och fredag eftermiddag, kväll, nej, det var ingen quick fix. Konstaterade bara att det där kommer vi inte att fixa idag. Ja, varm och svettig är man. Det blir ingen skönhetstävling idag. Men vad gör det? Så... Nej, det var ingen quick fix. Så att jag... Fick efter lite samtal och lite letande tag på en lantbrukare här i socknen som hade en strängare. Så den kör vi med nu. Hade tänkt att köra småbollshö. Den tanken dog ut med allt strul som var igår. Så att nu kör vi rundval på alltihop och får ihop det. Vi har haft regn i prognosen imorgon. Det regnet är borta nu, men det kan lika gärna komma tillbaka igen då. Så att det finns inget tråkigare än att få regn i princip torrt hö. Så nu stränger jag upp här och så Kalle kan pressa det här senare i eftermiddag kväll. Är lite seg, det är lite varmt. Det kan nog bli så att det blir någon liten drönarfilm också av det här. Men nu ska vi köra på så att inte jag får duvel att det inte händer någonting. Jag får sitta på. Jag ska fortsätta att stränga på här så. Nu är det liksom inte bara
ny strängare. Ny, en annan strängare än vår. Som ni ser så har vi också fått byta. Så nu kör jag Zetor. Och anledningen till det är att valmet den har gått konstigt. Han har fått motorstopp och grejer. Jag trodde att det var, eller vi trodde att det var bränslefiltret, så det har vi bytt. Han gick lite bättre efter det. Men igår, när Kalle bytte om mig, så ville det sig verkligen inte. Han fick motorstopp och motorstopp. Så han fick halta hem med den. Plockar isär för att se om motorpumpen behövde göras rätt. Men konstaterar att motorpumpen, den har gjort sitt, så det blir en ny på den. Men nu ska jag köra med plåtbättre här. Faktiskt inte alls dumt. Men ni får hänga med lite. Jag hade tänkt att filma mer. Men så blir det inte. Det var så mycket söndagskörningar och annat bassel. Och då har man inte riktigt tid, lust, energi att filma. Men det blev bra. Vi körde in och närmare 30 hektar. 25 kanske. Så det vart lyckat. Sen kom det regn. Återkommer nog mer strängning längre fram. Men det här var det jag hade den här gången.